trodde ni inte att ni skulle se igen på den här kanalen, va? We're back. Mm, just det. Men inte här. Jag vet inte. Vart är nej, vi tillbaka? Nej, och ni ska bli inte bli stora syster än. Nej, så nej, inte än. Men vi är tillbaka fast inte, utan vi har premiär och avslut. Ja. Vad ska vi göra? Ni kommer kunna följa oss på familjevecka för vecka! Yes! Woohoo! Vi är aspeppade. Ja, det är vi. Vad kommer vi försöka hitta på där då? På gravid vecka för vecka så fick ni ju följa med vecka för vecka hur det gick framåt. Så. Men nu blir det... Logiskt. Ja, exakt. Men nu blir det familjelivet, alla Wikströms. Hur fan gör vi alltihopa? Och vad gör vi? Ja, vad gör vi? Exakt. Och hur gör vi det? Och vi har redan spelat in första avsnittet. Yes. Har vi gjort så det så. Det gjorde vi innan det här. Vi tänker att ni ska få följa med i lite vardagsgrejer. Mm. Det är inte lättast att få ihop allt med tre barn helt plötsligt. Nej. Vi tänker att ni ska få följa med i lite tankar som vi har kring föräldraskap. Mm. Och jag har ju länge tänkt så här, vi måste läsa en bok med det här med föräldraskap. Ja, den ligger där. Där är den. Där borta, där ligger den. Så den ska vi läsa. Och om vi inte läser den mellan avsnitten så får vi läsa den tillsammans. Men den ska läsas. Det är ett mission här. Att vi ska läsa en bok om föräldraskap. Så. Vi behöver det. Ja, nej men jag tänker mera, man blir ju... ja men så här, finns det något man kan göra när tålamodet tar slut av att inte bli sur? Eller när barnen inte vill äta, finns det något annat man kan göra än att ge dem en telefon och sätta sig i soffan och titta på något? Eller ska man, kan man göra något annat än att muta dem med godis för att äta sista potatisen? Jag vet inte. Mm. Något kul att läsa bara. Mm. Se vad det finns för möjligheter, så det ska vi göra. Jag tror också ni kommer att följa med. Vi försöker vara ganska jämställda, kan man kalla det för. Mm. Inte, vi går eller inte... Vi försöker inte dela på det så mycket. Vi försöker se till att saker och ting ska göras. Ja, men precis. Ja. Och att den som kan göra det, gör det. Ja. Sen vad det är och vem av oss som gör det spelar ingen roll. Nej. Eller vi försöker det. Mm. Så det kommer ju bli lite med den här andningen, hur det går, flaskmatningen, hur det går för dig. Ja. Lite tankar kring det. Vad är mer för spännande saker för att se fram emot? Vi ska till fjällen. Ja, det ska vi. Kan ni hänga med på? Ja, det ska vi. Och så blir det mer tvillingar nu också. Blir det, det hoppas jag inte. Nej, men det blir mer om tvillingarna. I den här kanalen. Det var väldigt mycket om Unni i gravidveckan. Nu blir det mycket mer om tvillingarna också. Ja, vi ska släppa in Lea och Mattis ännu mer. Det ska vi. De är riktigt roliga att kolla på. Och bara en sån grej som vi blev påslängda här i slutet på veckan. Inte påslängda. Men jag tyckte att det var spännande som tusan, jag hade riktigt reflekterat över det. Men de hade delat upp Leia och Mattis lite grann på förskolan. Mattis var lite med de äldre barnen och Leia fick vara med den yngre gruppen där de går. Och där vi alltid har trott att det är Mattis som behöver båda. Men det var Leia som gick och frågade efter Mattis. Mm. Och Mattis hade det bra. Och då var det ju helt plötsligt, jaha, vänta, är det Leia som behöver båda två? Vi trodde att det var Mattis och okej, de delade upp dem. Vänta, kan man göra så? Ja, det kan man ju. Det är väl kanske till och med bra. Mycket. Ja. mycket sånt. Så det kommer du också följa med på. Alltså lite mer tvillingar, ja. Som du sa. Det är kul. Precis. Och sen sånt som, ja, men som du sa, lite mer vardag. Som idag, du kraschade med snowracer med Leia. Leia kissade i skogen. Mattis åkte madrass bakom hunden. Mm. Vi grillade korv. Du ammade ute i minusgrader. Yes, det var spännande. Ja, men det var roligt. Jag försökte packa in en snowracer i takboxen. Hint, snowracern är för hög, takboxen. Är flexibel. Eller? Det gick. Allt. Det här blir sjukt kul. Nu får ni liksom se hela familjen Wikström. Ja. Får ni göra. Och ni får jättegärna ge oss lite roliga idéer. Vad vi kan hitta på. Mm. Jag tänker lite så utmaningar och sånt också. Ja. Varje tisdag tror jag det kommer komma upp avsnitt från oss. Oh yes. Så följer ni oss på sociala medier. Du heter? Gaslampa. Och jag heter? Jenny Lee. Ja, bra. Ja, jag visste vad det hette. Vi syns på nästa kanal. Vi ses på familjevecka för vecka. Hej, hej. Ha det bra.